Jag heter Rickard Nordin. Jag är klimat- och energipolitisk talesperson för Centerpartiet. För oss är klimatfrågan otroligt viktig. Den ligger i vårt själ och hjärta och DNA. Vi vet att ska vi klara de här utmaningarna, då måste Sverige ta ledartröjan och visa på att det här är en omställning som går att genomföra. Jag lovar att göra allt jag kan och allt Centerpartiet kan för att Sverige ska ta ledartröjan i de här frågorna och vara med och ställa om hela världen och inte bara Sverige. Och där kommer också min utmaning till de rödgröna partierna, till Socialdemokraterna, till Miljöpartiet och till Vänsterpartiet, men också till Sverigedemokraterna. Kan ni fatta beslut som inte bara påverkar Sverige utan hela världen? För det är enda chansen att vi exporterar både politik, teknik och ekonomisk utveckling som gör att andra vill kopiera oss. Det är så vi löser klimatfrågan.